Det kan ju vara bra att försöka sätta ord på sina tankar. Förlåt, och jag vet. Jag ska göra det. Jag ska försöka det. Mm. Okej? Okay. Försök med det. Vad handlar det här om? Handlar det om att du vill bli en stjärna igen? Och stå på scen och glänsa? Det handlar om att jag vill att vi lever ett liv som vi gjorde förr. Manchester, how are you? Men det kommer ju aldrig bli som förr. Det fattar du väl själv? Då får det bli någonting nytt då. Ja, jag vill inte åka på någon jävla nostalgiturné. Så är det bara. Då åker vi på den här turnén eller så skiljer vi oss. Det känns ganska viktigt för mig att veta att du älskar mig. Jag känner inte så. Det här handlar väl inte om vi älskar varandra eller inte? Vad handlar det om?